Tjena folket och välkomna tillbaka till en sprillans ny guldtubevideo. Det här är den enda på hela vårt kära YouTube-community, jag lovar. Det finns bara jag som pratar om guldtuben här på YouTube. Och typ alla andra YouTubers i hela Sverige kommer lägga upp någonting om guldtuben idag, jag lovar och svär. Annars får ni kalla mig för Per. Idag ska vi i alla fall titta på guldtuben som var igår. Jag är extremt trött idag efter guldtuben igår för att liksom... Ja, men det var tufft liksom. Det var lång dag. Jag menar, jag var ute och gick med Lilleman på dagen. Öppnade en kall cider vid kanske 7-tiden. Och så började guldtuben då klockan 8. Så satt vi vid tvn då. För jag var inte bjuden. Eller ja, jag var bjuden till efterfesten av någon jävla anledning. De ville ju ha partydars där. Men... jag gick aldrig, för jag är mogen. Och jag är helt beredd på att Splay kommer antingen ta ner den här videon eller flagga min kanal eller whatever. Men jag har ingen flaggning eller någonting. Inga varningar, jag är perfekt. Så att oddsen är ju små. Och om det händer så är det inte hela världen, va? Det är liksom värt det, för att jag vill titta på detta tillsammans med er. Precis som Ben gjorde igår, vilket var helt fantastiskt. Själva grundtanken som Ben hade var ju att... ta Splays visningar från deras kanal. Men i själva verket så blev det så att det blev en mysig stream. Alltså det, jag kan tänka mig, för jag sätter ihop med min flickvän och mitt barn och tittare. Eller han tittar inte så jävla mycket. Men jag kan tänka mig att det finns många som är, ja, men som sitter och tittar på guldtuben själv. Och då kan det ha varit jävligt gött att Ben hade den här streamen. För då kändes det som att man tittade med någon annan, helt enkelt. Hur ska jag lyssna på detta då? Idiot. Nu vet jag inte om jag kommer titta på detta i ordning så som det sändes, men det spelar inte så jävla stor roll egentligen. De nominerade är... Så vi börjar alltså med årets style-video. Therese Lindgren! Nej, förresten, vi hoppar över här för det var tråkigt. Årets stjärnskott. Och de nominerade är... Innan vi fortsätter här så måste jag bara säga att jag är lite halvbesviken på att det blev JLC som vann. Jättebra killar, absolut. Men Let's Feast, som jag har väldigt nära hjärtat, kom inte ens till topp 2 liksom. Och då undrar man ju, vad fan hände där? Va? Va? Det är riggtuben. Riggat. Alla då, vi fortsätter komma. Amir Akroti. Let's Feast. De som fått flest röster är... Kolla här, vad är det här? Vad är det här? Amanda Lundgren. Vad är... Är ni redo? Ja. Och vinnaren är... JLC! Amanda bara... Kolla Amanda. Och vinnaren är... JLC! Jag visste det. Årets video. De nominerade i kategorin årets video. De som var mest hypade här var ju spökvideosen på Framgården och Saitos ett år av träning. Helt klart. Jocke och Jonna, spökjakt Framgården. Therese Lindgren till Anders. Det var en bra video nu. Saitros, ett år av träning. Väl kämpat Saitros. Och så var det Jocke och Therese, va? Therese Lindgren. Ja. Eller Jocke och Anders. Therese, men är hon en skådespelare? Jag tycker jag känner igen henne. Och vinnaren är... Jocke och Jonna. Spökjakt. Ja. Jocke och Jonna. Det här är så jävla bra. Kommer inte bara en upp. Eller två. Eller fem ens för den delen. Det kommer upp 10 stycken. Han är vaken. Tjenare folket. Woohoo! Okej, vi fick med oss en extra gäst här. Men om ni inte följer han på Instagram ännu, gör det för fan. Han har snart 3000 följare. Han heter så här. Okej? Får ni fan gå in där. Eller hur, gubbar? Nu fortsätter vi. Vart var vi? Just det.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja, det var nästan 10. Vi är ett väldigt stort gäng som ligger bakom det här och alla är lika stor del av det här och det är så otroligt kul att få ta emot det här tillsammans med er. Och jag minns när jag kom och sa min idé från allra första början att vi skulle jogga spöken i skogen en onsdag kväll klockan 23.59. Årets löfte kör vi. Så vi börjar. Det här var jävligt kul. Sedan var det så att den som vann det här fick 50 000 i en check sponsrat ifrån Comvik, tror jag. Var det inte så? Ja. Sigge Ohl. De som fått flest röster är Victoria och Sigge Ohl. Victoria Harrison. Sigge Ohl. Vem tror du vinner? Du sov ju hela tiden igår. Vem tror du vinner? Då får du leta kameran lite också. Du får ragga lite följare nu för fan. Sigge Ohl. Sigge Ohl. Sigge Ohl. Han är stenhård också, den killen. Han springer upp som att det här var hans 55:e pris han tar emot det. Varför går han ner på knä och gör så där? Om ni tyckte min CS-video var, eller CS-låt var cringe. Vad fan var inte det där då? Det här är sjukt att det här har hänt. Jag tackar alla er som har röstat. Och så väntar han typ på applåder mellan mig också. Det är så jävla kul. Jag tackar verkligen det här. Klappa händerna när du är riktigt glad. Colab, let's go. De nominerade är... Ja, de var så jävla bra. Keo och Therese Lindgren. Alltså, den har det killbillis där. Så jävla roliga, de är på att driva med Jocke och Jonna. Jocke och Jonna och Let's Fist. Pistolen mot huvudet. Tror inte ens de blev, kom till topp två där. Det var tråkigt igen. El Chili och Mattes Mörs. Jag är på denna faktiskt. Jag för mig att det är här som, och jävlar, som El Chili blir asförbannad och bara slår. Jag för mig att jag såg det igår i alla fall. Jag har inte forskat mer i det. Det var lite så här i bakgrunden typ. Men han går vidare till, eller de går vidare till topp två i alla fall, hör för mig. Ja, och sen så vinner Keo och Therese då. Kolla ja, nu på El Chili hela tiden, noggrant. Använd ögat här nu, okej? Okay. Ja, nu tittar vi ditåt. Det är bra. Kolla på El Chili nu, vänta. Vänta. Nu kör vi det slow-mo. Där får han reda på det. Och så såg det du? Ja. Wow, tack så jättemycket. Therese, nej, men vi går vidare. Det här kan jag uppdaterar till och med Snapchat om det här, just den här genren. Eller vad heter det, kategorin? Sampe V2. Där har vi han. Jag kanske var lite taskig på Snapchat, men det var ju så roligt. Och det är ju sagt med kärlek. Jag ska visa alldeles strax. Alldeles strax. Och så blev det Sampe och Kimmy Power då. Eller Stamsite, jag minns inte. Ja, jag vet vad det är. Och vinnaren är... Svampe V8. Sampe V2. Ja, helvete. Hörlursjäv. Jag tänker inte säga någonting ännu. Vi får se om ni ser själva först, okej? Okay? Alltså jag tänkte så här bara, fan, det är inte så nervös. Står uppe liksom en jävla om man skakar. Alltså, shit. Vad ska man säga liksom? Tack typ. Jag vill bara tacka. Tack så jättemycket till alla som har röstat för mig. Tack som fan till alla som kollar på det jag gör. Digger det jag gör. Gör inte. Gör inte. Tack som fan. Gör inte. Liksom, det känns verkligen. Gör inte. Så tusen tack. Tack till alla som röstat för mig. Gör inte. Nej. Gör det inte. Det är ju så otippat att guldtubens snyggaste lökar skulle tillhöra Sampe. Det var otippat. Nej, men det är ju skitjobbigt såklart. Jag har också extrema problem med... Det kanske han inte har, han kanske bara var nervös. Men jag har extrema problem med svettningar och sånt. Anteckna det. Okej. Okay. Snapchat måste vi titta på. De nominerar där! Så Edvard Blom. När man festar, festar man, men då festar man rent. När man festar, festar man, så festar man rent. Eller något sånt.
Exclusive. Han är kung. Amanda. Ingen aning vem det är. Men gissar att det är något med Musical.ly som de håller på. Där. Och så var det Daniel och Tova, tror jag. Daniel Exclusive. Tova. Och det här är så himla hjärt. Man blir så varm i själen av detta. Visst, årets Snapchat, vem fan vill vinna det eller så, men alltså han tar det, han blir så glad och det är så kul att se alltså. Det hade väl vem som helst blivit också. Pris är ett pris. Kolla på. Nu tänker jag bara vara tyst och titta på detta. Nu får du också vara tyst då. Det här är ett fint moment. Nu har du trasslat in med mina hörlurar här. Så. Bra. Titta nu då. Titta nu då, säger jag. Till er. Wow. Ja. Det är så fint det är faktiskt. Jag trodde jag skulle börja gråta, men det gjorde jag. Och du ska veta att jag lyssnar på din låt varje jävla dag av någon jävla anledning. Shit alltså, jag vet inte vad jag ska säga. Jag har 30 sekunder på mig, stod det på mejlet. Måste tyvärr avsluta här, lite för tidigt. Det finns massa kategorier kvar, men jag behöver ta hand om min lilla son här. Och det finns lite kategorier kvar: musikvideo, Facebook, budskap, Instagram, action, humor, vloggare och YouTuber. Hade velat fortsätta reagera på dem just nu, men vi gör så här. Om Lilleman får 4000 följare på Instagram under kommande vecka här, så fortsätter jag med resten av kategorierna. Han har just nu 2673, vilket betyder att han har 1327 kvar till det. Så 1327 människor av er, gå in och följ han, okej? Okay? Om ni inte redan gör det. Men tills dess så får ni ha det så sjukt jävla bra. Puss!